Mora kliver ut med Sell, med Jerry Linden och Kalle Kratz i första nedsläpp. Som nu gör mycket nytta, den enheten är alltså inte den spetsigaste som gästerna har att förfoga över. Kratz upp för Teräväinen, blir av med pucken, Gradin sätter fart, kan inte komma förbi och lyckas ändå. Då finns Hayhurst med, men har man en sån fin bössa och målsinne som Gradin har, så det är klart att det är rätt att testa ibland. Jerry Linden. Pappa Pontus är svensk, flyttade tidigt över till Nordamerika, USA, träffade ja, det som är Juris. Och mål har vi där, ja. Linden just som hittar rätt. Med matchens första, det kommer powerplay, och för andra matchen i rad så är det Jerry Linden. Direkt sätter man upp, man drar på sig Västerås position och press. Kvalitativt passningsspel vidare rätt över, den där förflyttningen är såklart svår för Koronen att hantera, och ett bra klipp i skottet, då skaffar man också en 1-0-ledning på bortaplan. Nesen, ny pinne idag ju. Petrus svänger vidare för Jerry Linden, hittar över för Levinsson som har alternativ, söker passningen, och nästa läge kommer Olhavers. 2-0, nytt powerplaymål, och det fjärde målet på de sex senaste matcherna från Gustav Olhaver. Öppnar ju upp alternativ. Det är återigen en rörlighet som är jättebra. Sen är det här spelet runt mål. Vi pratade om det, Johan Thornberg underströk det. Du kan inte lämna klubborna så där ledigt. Gustav Olhaver, närmare 3 meter lång. Den duellen är såklart tuff, men att han får stå där så enkelt och så tydligt. Nära studsa över, men gör det inte. Då kan Mora bygga vidare. Ilestedt, Martin Jonsson kliver in. Mora spelar omkull. Han håller i där norrmannen och söker en öppning. Och hittar en överlämning till slut. Johan Persson och Koronen. Nästa läge. Det kommer 3-0. Och vem var det som gör det då? Jo, men visst. Poänggaranten Johan Persson, och det är 3-0, och det är nog godnatt Västerås. De har inte mycket att hämta just nu. Utanför rinken och din signal. Det handlar om ett par centimeter efter tidig skott på skridskon. Ja, ja. Man vinner tillbaka pucken, och sen är det ju alltså Martin Jonsson, ja. Och det där avslutet. I första skedet, man håller puck lite länge, kommer lite nära, men sen blir det den öppningen. För Rosdal. Men faktum är att Mora tar poäng för femte matchen i rad. Ja, de föll i förlängning senast.